So let's just say so let's right. So let's just say it was yeah. Great. I know that you're the not me. It was like well, right. Because I wanted to put him down a little better. Basically, right. And was that example you gave us on the streets? Doesn't it work from does it still work? Do you feel love you if I go and the same thing? Or does it have to be good? You know what? Even if you were going to be sarcastic and ironic, I think you should still act as though it was personal in order to leave this kind of stuff. Right? Yeah. So let's just say it was so let's right. So let's just say it was yeah. Great. I know that you're the not me. It was like well, right. Because I wanted to put him down a little better. Basically, right. And was that example you gave us on the streets? Doesn't it work from does it still work? Do you feel love you if I go and the same thing? Or does it have to be good? You know what? Even if you were going to be sarcastic and ironic, I think you should still act as though it was personal in order to leave this kind of stuff. Right? Yeah. So let's just say it was so let's right. So let's just say it was yeah. Great. I know that you're the not me. It was like well, right. Because I wanted to put him down a little better. Basically, right. And was that example you gave us on the streets? Doesn't it work from does it still work? Do you feel love you if I go and the same thing? Or does it have to be good? You know what? Even if you were going to be sarcastic and ironic, I think you should still act as though it was personal in order to leave this kind of stuff. Right? Yeah. So let's just say it was so let's right. So let's just say it was yeah. Great. I know that you're the not me. It was like well, right. Because I wanted to put him down a little better. Basically, right. And was that example you gave us on the streets? Doesn't it work from does it still work? Do you feel love you if I go and the same thing? Or does it have to be good? You know what? Even if you were going to be sarcastic and ironic, I think you should still act as though it was personal in order to leave this kind of stuff. Right? Yeah. So let's just say it was so let's right. So let's just say it was yeah. Great. I know that you're the not me. It was like well, right. Because I wanted to put him down a little better. Basically, right. Yeah. So let's just say it was so let's right. So let's just say it was yeah. Great. I know that you're the not me. It was like well, right. Because I wanted to put him down a little better. Basically, right. And was that example you gave us on the streets? Doesn't it work from does it still work? Do you feel love you if I go and the same thing? Or does it have to be good? You know what? Even if you were going to be sarcastic and ironic, I think you should still act as though it was personal in order to leave this kind of stuff. Right? Yeah. So let's just say it was so let's right. So let's just say it was yeah. Great.
down to be better. Basically, right. And with that example, on the streets, does it work from like does it still work? Do you feel love you if I go and the same thing? Or does it have to be you know what? Even if you were going to be sarcastic and ironic, I think you should still act as though it was personal in order to leave just kind of stuff. Yeah. So let's just say it was. So let's just say it was. Yeah. God kväll, alla FZ-diggare. Hur är läget med er? Jag ser en lärbe här, jag ser restoration. Jag kan inte stanna länge. Jag och sambon ska se på Fear and Loathing in Las Vegas. Lärb, jag förstår dig. Och hur länge eller kort du än kan stanna så är du välkommen hit. Och det är kul att se det här en stund i alla fall. Tjoafton du Nephilim. Hur står det till med alla FZ där idag? Själv är jag ännu inte frisk för den här långa förkylningen som jag har kämpat med ett bra tag. Men förhoppningsvis så är det väl snart avklarat. Men jag är bra nog att streama. Och ska bli kul att spela det här. Jag har hört många kommentarer som varit väldigt positiva om spelet när jag har berättat att jag skulle streama det ikväll. Tjena Valdemar. God kväll. God kväll Ulle Kingfire. Var en cappuccino jag skådade i några frames. Hoppas du vet det. Det är en espresso. Det är en dubbel espresso. En liten kopp för att det är en espresso där i. Bra start på en stream. En dubbel espresso. Jag brukar börja med det. Kul att ha det här som alltid Ulle Kingfire. Är det bra med dig? Sorry, jag är inte on point med mina kaffehammar. Det är helt okej, men du hade nästan rätt. Och tack, jag blir bättre för varje dag. Det är kämpigt, men jag blir bättre för varje dag. Blev smittad senast över live skulle jag tro. Har du också blivit sjuk, Restoration? Tjena Konin. Okej, no one lives forever. Kul att ha det här. Är det någon här som har spelat The Stanley Parable, originalet? Är det någon som, inga spoilers nu, men är det någon som vet vad som väntar? Stanleyanska parabeln. Tack Carl, tack. Luneflin spelar första. Detta ska ju vara en reimagining har jag förstått. Så det är inte en remaster men en reimagining. Jag har inte spelat det spelet alls. Jag har inte kollat på någon gameplay överhuvudtaget för jag tycker det är roligare att bara kasta mig in det. Jag vet att det finns en recension uppe på FZ som jag hade tänkt läsa efter jag har spelat spelet. Så det ska bli intressant. Jag vet inte. The Stanley Parable heter spelet. Det ligger under kategorin Walking Sim på Steam. Men det står också att det ska vara lite puzzle och sådär. Det ska bli intressant. Kul att testa det här tillsammans med er. Det handlar om en snubbe som heter Stanley och om hans parabol. Det låter ju som det är namnet, eller hur? Det låter som det. Ja, vad säger ni mina vänner? Ska vi ställa in för tyska kanaler? Är det så? Vi har en spännande spelvecka idag på FZ. Många nya spel. Vi kör detta idag. På onsdag kommer vi köra Centennial Case som är liksom ett japanskt mordlösarspel. Och på lördag så kör vi Evil Dead. Förresten, om det är någon i chatten som är sugna på Evil Dead och vill spela det tillsammans med vår egen Uberponage på stream så kan ni kolla in den här tråden. På lördag handlar det om då. Men vet ni vad mina vänner? Jag tycker att vi ska sätta igång och kolla hur spelet känns. Tjena Maja krigaren, välkommen, hur står det till? Spårvagn säger att det är helt eget spel, för en egen genre. Kul med unika spel. Vi dyker in och så ser vi.
Jag trycker helt enkelt på knappen som det står Begin the game. Så får vi se vad som händer. Ingenting borde väl gå fel. Och så ska jag bara glida lite. Jag skippade. Okej. Klipp inte det. Klipp inte det. Vi provar igen. Men vi vill ju höra... Kan man ta new game? This is the story of a man named Stanley. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day. 427 är vi, okej. Every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour. Tjena, and Haggy. realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never Weird. in all his years at the company had this happened. This complete isolation. Good fail roll. Very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. Välkommen Jappa. Hur är läget? Och tjena Isakammaren. Tjena Lady Charlie. Kul med alla som trillar in. Så vi heter Stanley. 42... Vad var vårt nummer igen? 427. 427. Och vi har levt ett väldigt fyrkantigt mediokert liv. Men nu ska vi ut och leva livet. Jaha. Den har ju inte berättat något om några kontroller. Jag har försökt plocka upp saker och så, men det går inte. Jag lyckas inte interagera med någonting. Okej, klockan är några minuter i 10. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Frågan är vad meeting room är. Det är lite mystery här i början. Skaffa då Devil May Cry 5, verkar vara bra spel. Mysigt. Jag gillar Devil May Cry-spelen. Jag gillar genren. He entered the door on his left. Oh, ska vi lyda eller ska vi gå mot berättarrösten? Vi gör en jättesnabb omröstning. Hur står det till med alla som precis poppade in? Lite eko på ljudet, det ska jag se om jag kan ordna. Välj håll. Höger, vänster. Så, ni i chatten får bestämma vilket håll vi går och så ska jag fixa spelljudet. Ja, jag vet vad det är, Ricefall. Det ska vara fixat nu. Förhoppningsvis, vi får se. Tack. Så ni får välja, ni kan dra ner omröstningen i toppen av chatten och välja. Rösten sa vänster. Men där finns ju 2 dörrar. Så det är ni som bestämmer. Vi får se om det blir en del sådana här omröstningar. Hur är det med dig idag, Ricefall? Kul att ha det här. Vi har vår egen Uber-ponech i chatten. Lyd! Ni måste gå emot spelljudet. Gå mot ankaret. Restoration, din legend. Ska alltid gå mot ankaret. Kingdom Hearts.
älskar Kingdom Hearts-serien. 3:an var lite, inte lika bra som 1:an och 2:an, men ändå helt okej. Men 1:an och 2:an är magiska. Höger, då går vi till höger. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Ja, kanske det. Alla dörrar verkar vara låsta, så vi bara följer. Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking it all in. Och dörrarna stängs bakom oss, så vi kan inte gå tillbaka efter vi har gjort val. Stanna i loungen. Really, really worth it being here in the room. A room so utterly captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished... Kunde inte se röstningen. Prova refresha webbläsaren. Vilken webbläsare använder du? Det kan också vara problemet. De flesta standardläsarna brukar dock funka. Stanley's obsession with this room bordered on creepy and reflected poorly on his overall personality. It's possible that this is why everyone left. Ja, berättaren är nice. He'd had enough of the amazing room. Okej, vi går vidare. First open door on his left to get back to business. Denna gången kommer jag bestämma, och då kommer jag bryta mot reglerna än en gång. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Vi kommer ta omröstningar snart igen. Så ni vet det. Ni kommer få bestämma mycket. Ni behöver inte oroa, men vi kan inte göra varje, för då kommer det kanske ta lite lång tid. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize lite sugen är jag på att hoppa. trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been Lite about sugen. nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. Please. Vem är det vi har glömt? Trying to make every decision by yourself. What? Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove it. Let me prove that I'm on your side. Give me a chance. Norvi, 4 månader i rad. Vilken legend du är. Tack så mycket för din sub. Hoppa, mellanslag. Nej, jag kan inte hoppa. Jag kan icke hoppa. Jag kan krypa lite så här. Annars har jag inte lyckats interagera med någonting än. Tänk om det är egentligen att man bara ska lyssna på honom. Listen carefully, this is important. Stanley walked through the red door. Okej, ny omröstning. Detta är för Matrix, för att inte låta er bestämma. Ni har 1 minut på er. Omröstningen börjar nu. Därför du streamar, för att du inte kan följa regler, Mr. Wakkaah. Vad är det nu för regler, Caldor, som jag har glömt att följa? Va? Vi har lite olika här. Jag personligen, jag kommer inte rösta, men jag hade röstat på den röda dörren. Den är mer tilltalande av någon anledning. Och jag säger att den är i ledningen just nu också. 8-4 står det. Men det är ni som bestämmer. Ni kan dra ner omröstningen från toppen av chatten. Och så väljer ni dörr åt Stanley och mig. Blå tog igång, men då var det fler röster på röd. Vi får se här. Röd leder kraftfullt nu. Kommer blå kunna... blå börjar ta lite i kapp. Hur ska det gå? Vilken dörr ska vi välja? Always take the right way, men red one goes faster. Yes. Okej. Röd blir det. Med 68% av rösterna. Oh, thank God you are willing to listen to me. Do you see that I really have wanted you to be happy all this time? The problem is all these choices. The two of us always trying to get somewhere that isn't here. Running and running and running. Känns som vi går runt i en cirkel. Don't you see that it's killing us, Stanley? I wanted to stop. We would both be so much happier if we just... Ska vi prova gå baklänges? And I think I have a solution. Here, let me show you. Tack.
Det är totalt mörker. Okej, nu funkar röstningen. Bara 16 dagar kvar släpps Night Elite 5. Är du taggad, Jaffa? Vi får väl köra bara. What do we want? What are we looking for? Blommigt spelet blev nu. Yes. Oh, it's beautiful, isn't it? If we just stay right here, right in this moment with this place, Stanley, I think I feel happy. I actually feel happy. Okej. Ska vi göra honom lycklig? Och stå och titta på de här ljusen. Det är ju en mysig plats. Lite obehagligt är det, men rätt mysigt också. Oh wow. Yes. Går det ut rätt så fort? Ska vi gå härifrån tycker ni, eller ska vi stå här och njuta av ljusshowen och den här ljusmunken som svävar upp i skyn? Eller hoppar vi över kanten? Där kan vi göra en omröstning igen. Ja, vi tar hoppa över kanten eller gå tillbaka. Det är ni som bestämmer. Och medan ni röstar så kan jag njuta av att snyta mig. Måste säga att det är ett härligt gäng. Både streamer, FZ och FZ-fantaster. Ja, det är en legendarisk samling idag, No One Lives Forever, eller hur? Vad säger ni? Det är många som vill att jag ska hoppa över kanten. Det är några som vill att jag ska gå tillbaka. Verkar som att det här går i en viss riktning. Den glödande munken har åkt upp långt upp i himlen så vi kan inte se den längre. Du blir lycklig av ljusen. I så fall stanna, annars gå. Jag vet inte om jag blir jättelycklig av ljusen. Det är ju rätt mysigt. Men det ser ut som att väldigt många vill, 75% just nu vill att jag ska hoppa över kanten. Jag tror jag vågar göra det innan jag väntar på att rösten blir klar. Hejdå! Nej, man kan inte hoppa över kanten. So much för den omröstningen. Då går vi väl tillbaka. När det finns någon annan gång man kan hoppa så kommer jag hoppa för er skull. Ni har ett hopp sparat. Ni har ett hopp till godo, ni som gillar hopp. Han ville bara stå i det ljuset. Please, Stanley, think about what you're doing. Ni vill ha ett hopp. No! Oh, thank God you lived. No, what are you doing, Stanley? Please, I'm asking you not to take this away from me. I can't go back to what I was before. If you die, we'll both go back. Why are you doing this? Ska vi hoppa igen? Rösten är und, tror eller King Fire. Ett andra hopp för de 15 rösterna. Hopp! Stanley, let's go back to the other room. Can you do that for me? Okej. Ny omröstning. Antingen går vi tillbaka eller hoppar vi igen. Det känns som en typisk sån tredje gången gilt grej, så ni får bestämma. Omröstningen är aktiv, det är ni som bestämmer. 1% på hopp. Det känns som att det kommer bli hoppa. Behöver jag ens göra de här omröstningarna? Jag börjar känna, vi har för många och vi går lite långsammare nu, vi har blivit lite halta. My God. Is this really how much you dislike my game? That you'll throw yourself from this platform over and over to be rid of it? You are literally willing to kill yourself to keep me from being happy. Am I reading the situation correctly? Han är lite obehaglig i rösten. Det är lite så parasitkänsla. Jag tror att chatten har talat. 3, 2, 1. Då blir jag topp. Or maybe you're just getting a kick out of it. I don't know anymore. I just wanted us to get along. But I guess that was too much to ask. Spelet är rätt bizarrt. To make a choice after all.
Well, this one is yours. Nu blir han verkligen uppgiven och ledsen. Det är rätt sjukt spel. Jag känner mig lite elak för att göra detta. Detta är sista hoppet. Om det inte händer något nu så får vi... Is it over? It's going to restart, isn't it? I'm going back. The end is never the end, is never the end, is never the end, is never the... Okej. Vi börjar om. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Ska vi prova göra som han säger? When Stanley came to a set of 2 open doors, Vi kommer köra en omröstning nu igen. Vi hoppade och dog. Och nu kommer vi tillbaka från början av spelet igen. Vi kommer göra vi kommer prova saker. Lyd allt eller bryt mot allt. Så detta liksom kommer bestämma över hela nästa liv. Antingen kommer jag gå rakt mot allting eller med allting. Och ni får bestämma. Jag älskar det här spelet. Såg en häromdagen som körde alla valen. Jag har glömt allting förutom att jag skrattade. Nice old Haggy. Så det är ni som bestämmer hur denna rundan kommer att se ut. Ser ut som att många vill att vi ska lyda just nu. Var det höger eller vänster vi skulle gå nu? Left. Okej. Det verkar som att chatten vill att vi ska lyda, så vi lyder ett tag och så ser vi vad som händer. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Kolla på detta. Do not alter without consulting whiteboard manager. Har de en whiteboard manager? Det skulle man haft som jobb. Vad gör du? Jag är chef för våra whiteboards. Så att... Annars så ser det väl rätt så ut som en vanlig... Push for funding. Hire someone to synergize papers. Papers are too synergized. Fire paper guy. Hire somebody to fire the paper synergizing guy. Who moved my desk. Okej. Crazy humor. Vi går vidare. Tycker du påminner om det creepy dating anime-spelet Monica som huvudkaraktär? Ingen aning vilket det är, Idun. Stanley walked upstairs to his boss's office. Upstairs. Get Chris out of the broom closet. Det är ju en rätt så bra... Här har de det lyxigt. Vi måste gå in på toa nästa. To be rich, is it a crime? To commit crime, isn't it rich? What a life it would be to have to pick just one. Är det någon chef som har lite dåligt, eller? Här kan vi helt plötsligt öppna dörrar, det kunde vi inte tidigare. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, what dark secret was being held from him. What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. 2845. Ha. Undrar vad som händer om man slår in någonting annat. Incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Amazing. He stepped into the newly opened passageway. Jag har inte spelat Last of Us 2. Jag äger inte det ens. Det hade varit kul. Jag har hört så blandade åsikter om det, men jag tror ändå att jag hade velat spela det.
Kanske ett bra spel för Wakkaah-kanalen i framtiden. Det känns som att det inte är ett golv, men vi... Nej, det var det. Jag åker ner med hissen. Man vet liksom aldrig riktigt vad som ska hända i spelet. Det är rätt så intressant. Descending deeper into the building, Stanley realized Man fattar inte vad som kommer komma härnäst it liksom. was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Här finns ju escape, men vi har valt att lyda, så nu går vi all in. Ja, det finns bara en knapp. Är det en lampa? Lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Ja, vi får väl gå. Går det att klara detta spelet, eller är det liksom bara... Vi får se, vi får köra på. Kameror. Now the monitors jumped to life, their Oh, wow. true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. 4, vad var vårt nummer? 4... Kommer någon ihåg? 437. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Där uppe är vår kamera. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? No. He refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never! It was unthinkable. Wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy or sad or content. Walking, eating, working. All of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. Vi stänger väl av då, I guess. Hur vet jag att det inte blir hjärntvättade just nu eller styrda just nu? And a rising chill of uncertainty. Was it over? Hugg vi nu igen. He had won. He had defeated the machine, unshackled himself from someone else's command. Freedom was mere moments away. And yet, even as the immense door slowly opened, Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. Where had his co-workers gone? How had he been freed from the machine's grasp? What other mysteries did this strange building hold? But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him, for it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness. Perhaps his goal had not been to understand, but to let go. No longer would anyone tell him where to go, what to do, or how to feel. Rösten är inte ond. Life he lives, it will be his. Märkligt spel, men det har någonting. He needed to
It was perhaps the only thing worth knowing. Stanley stepped through the open door. Stanley felt the cool breeze upon his skin, the feeling of liberation, the immense possibility of the new path before him. This was exactly the way, right now, that things were meant to happen. And Stanley was happy. Så det finns ett ställe där Stanley blir lycklig och det finns ett ställe där berättaren blir lycklig. Okej. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed. Så provar vi denna gången att gå tvärt emot allting, verkligen aldrig lyda. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the Vad tror ni om det? first, just to Ska vi se hur det blir annorlunda. Wow. Yes. This room. Det verkar liksom inte som att man kan interagera med någonting och hitta ledtrådar på det sättet. Open door on his left. Tror inte den. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Om vi hoppar ner här antar jag att vi dör. Vi väntar med det till sen. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult. Dit har vi gått in tidigare så vi kanske åker vidare rakt fram en gång och sen se vad som händer. All this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. Please. Om någon har förslag eller idéer vad ni vill se mig testa så är det bara att skriva hur vi ska göra nästa liksom run. This is it, Stanley. Your chance to redeem yourself. To put your work aside. To let her back into your life. She's been waiting. Okej. Här finns det någon dam som väntar på oss. That's her, Stanley. You need to be the one to do this. To reach out to her. If you can truly place your faith in another, then pick up the phone. Vad händer nu? Nu lyder han. Jag blev lite nyfiken på vem den här damen var. Hold on, sweetie. Sorry to keep you waiting. I'm just pulling the bread out of the oven. All right. Okay, there we go. All right, now, I want you to come in and tell me all about your day. Gotcha! Oh, come on. Did you actually think you had a loving wife who'd want to commit their life to you? I'm trying to make a point here, Stanley. Elak man. Trying to get you to see something. Come inside. Let me show you what's really going on here. Nej. Sorry, but you're in my story now. Han är lömsk, han har inget val. This is a Det var very fru. sad story about the death of a man named Stanley. Good morning, employee. Press K on your keyboard. Stanley is quite a boring fellow. He has a job that demands nothing of him, and every button that he pushes is a reminder of the inconsequential nature of his existence. Ska vi inte lyda? Ska vi bara skita i och pressa och trycka ut? Ska vi bara vänta och se vad som händer? Bara stå och vänta. Ja, han känns lurig. Men han hjälpte ju oss en gång. Varför skulle han hjälpa oss en gång? Jag tror inte vi har så mycket val. Vi får bara trycka ut. Look at him there, pushing buttons, doing exactly what he's Vi told. kunde tryckt en annan knapp. Now he's pushing a button. Now he's eating lunch. Now he's going home. Now he's coming back to work. One might even feel sorry for him, except that he's chosen this life. Okej, jag trycker på något annat. Jag trycker på T istället. R. Z. Trycker på massa andra knappar. Inget händer. Vi har inget val.
But in his mind, Nu måste vi spela med i hans lek. När vi är fast här. From behind his desk, Stanley dreamed of wild expeditions into the unknown, fantastic discoveries of new lands. It was wonderful. And each day that he returned to work was a reminder that none of it would ever happen to him. Sjukt sorgligt. Kul to watch TV, okay. And so he began to fantasize about his own job. First, he imagined that one day while at work, he stepped up from his desk to realize that all of his co-workers, his boss, everyone in the building had suddenly vanished off the face of the earth. The thought excited him terribly. Är detta bara vår fantasi då? So he went further. He imagined that he came to two open doors and that he could go through either. At last, choice. It barely even mattered what lay behind each door. The mere thought that his decisions would mean something was almost too wonderful to behold. Så spelet försöker att säga till oss att det spelar ingen roll. Vi har egentligen inga val att göra. As he wandered through this fantasy world, he began to fill it with many possible paths and destinations. Down one path lay an enormous round room with monitors and mind controls. And down another was a yellow line that weaved in many directions. And down another was a game with a baby. And he called it the Stanley Parable. It was such a wonderful fantasy, and so in his head he relived it again, and then again, and again, over and over, wishing beyond hope that it would never end, that he might always feel this free. Surely there's an answer down some new path, mustn't there be? Perhaps if he played just one more time. But there is no answer. How could there possibly be? In reality, all he's doing is pushing the same buttons he always has. Nothing has changed. The longer he spends here, the more invested he gets, the more he forgets which life is the real one. And I'm trying to tell him this, that in this world, Stanleyanska parabeln. anything but Han sa det. As long Amazing. as he remains here, he's slowly killing Han sa himself. det. But he won't listen to me. He won't stop. Here, watch this. Stanley, the next time the screen asks you to push a button, do not do it. You see? Can he just not hear me? How can I tell him in a way that he'll understand that every second he remains here, he's electing to kill himself? How can I get him to see what I see? How can I make him look at himself? Please press P to question nothing. Jag ifrågasätter väl ingenting då. I suppose I can't, not in the way I want him to. But I don't make the rules. I simply play to my intended purpose, the same as Stanley. We're not so different, I suppose. I'll try once more to convey all this to him. I'm compelled to. I must. Perhaps, well, maybe this time he'll see. Maybe this time. And I tried again, and Stanley pushed a button. And I tried again, and Stanley pushed a button. Please die. Stanley Parable var länge sedan jag körde. Mycket nytt i nya versionen. Jag har inte spelat det första. Detta är ju någon sorts reimagining, så jag har ingen aning. Den med Cry 5 otroligt vacker med PS5. Mysigt, Jaffa. Påminner lite om tv-serien Severance som jag såg nyss klart. Ja. Alltså, What could it mean? hur ska man hålla reda på vad man har gjort och vad man inte har gjort? Ni kan spamma alternativ i chatten som ni vill att jag ska göra, eller så kommer jag bara köra på. Stanley came to a set of two open doors. He entered the door on his left. Jag är lite nyfiken på att lyda och sen bryta mot den när vi har kommit till kontoret. Ska vi prova det en gång? Det känns som att där fanns fler vägar som är intressanta. Yet there was not a single person here either. Men kom gärna med lite idéer, vi kör ihop. Stanley decided Tjena, Sarah. to his boss's office, hoping he Vi skulle också kunna gå ner i källaren här, det har vi inte gjort. upstairs to his boss's office. But Stanley just couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss.
Admitting he had left his post during work hours, he might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. All my coworkers blinking mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all. None of it made any logical sense. And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet when he looked down? Why did doors close automatically behind him wherever he went? And for that matter, these rooms were starting to look pretty familiar. Were they simply repeating? No, Stanley said to himself, this is all too strange. This can't be real. And at last, he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming, he yelled. This is all a dream. Oh, what a relief Stanley felt to have finally found an answer. Märkligt. His co-workers weren't actually gone. Vi har lite olika förslag. Restoration vill att vi ska hoppa tills vi nästan är döda och sen börja lyda. Då gör vi det i nästa runda. Maya-krigen går till röda blå rummet och tar den blåa dörren. Vi får hjälpas åt, vi ska nu klara detta. Ska vi bara fortsätta gå så här i cirklar här? Oh. Then he imagined himself soaring through space on a magical starfield, and it too appeared. It was so much fun, and Stanley marveled that he had still not woken up. How was he remaining so lucid? And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. One he was amazed he hadn't asked himself sooner. Why is there a voice in my head dictating everything that I'm doing and thinking? Ja, det är lite obehagligt. Jag tycker det är ett coolt spel, men det är lite creepy på något sätt. Lite mindfuck. I'm dreaming about a voice. Eller vad säger ni? Describing me, thinking about how it's describing my thoughts, he thought. And while he thought it all very odd and wondered if this voice spoke to all people in their dreams, the truth was that, of course, this was not a dream. How could it be? Was Stanley simply deceiving himself? Believing that if he's asleep, he doesn't have to take responsibility for himself? Stanley is as awake right now as he's ever been in his life. Now, hearing the voice speak these words was quite a shock to Stanley. After all, he knew for certain, beyond a doubt, that this was in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too. Surely, if he could just... He would prove it. He would prove that he was in control. That this was a dream. So he closed his eyes gently, and he invited himself to wake. Vi ser vad som händer nu. He felt the cool weight of the blanket on his skin, the press of the mattress on his back, the fresh air of a world outside this one. Let me wake up, he thought to himself. I'm through with this dream. I wish it to be over. Let me go back to my job. Kan det vara lite obehagligt för att berättarrösten träffar rätt med vissa antaganden? Mycket väl kan det vara så. I want my apartment and my wife and my job. All I want is my life exactly the way it's always been. My life is normal. I am normal. Everything will be fine. It's fine. Everything is fine. Okay. Jag tänker att berättarrösten pratar ju konstant genom detta spelet och det är ett viktigt element. Så jag kommer att prata lite mindre än vad jag brukar göra på streams. Detta är verkligen en mardröm. Gå runt i samma loop hela tiden. Please, just someone tell me I am real. I must be real. I must be. Can anyone hear my voice? Who am I? Who am I? And everything went black. Ja. This is the story of a woman named Mariella. Okay. Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments she considered the strange man.
He was obviously crazy. This much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal. I am sane. I am in control of my mind. I know what is real and what isn't. It was comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better. But then she remembered the meeting she had scheduled for that day. The very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life. She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body. And then she turned and ran. Sjukt weird. Jag tror jag gillar det, men jag kommer ha konstiga drömmar i natt alltså. What could it mean? Jag har riktigt konstiga drömmar i natt. Okej, nu provar vi Restorations version. Nu kopierade vi det vi gjorde tidigare. When Stanley came to a set of 2 open doors, Så då tar vi höger här. the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. The lounge was sublime, a work of art. But Ska vi hitta det där stället? Stanley took the first open door on his left. Det har vi aldrig gjort. Vi har aldrig gått till vänster där. Inception loop, precis. It's incredible he wasn't fired years ago. Okej. Då ska vi hoppa ner här. Perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I den dörren ska vi, om jag minns rätt. Det är lurigt att försöka minnas liksom alla varianter man har gjort och var de olika ställena ligger och så. Men jag ska prova så gott jag kan och följa önskemål. Så sen efter detta har vi ett önskemål från Maya-krigaren. Är det någon mer som har önskemål om vad vi ska prova? Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you. Jag menar, om vi inte hade brutit mot detta, då hade vi aldrig hittat hans happy place. Eller hur? Let me prove it. Och här gick vi genom röda dörren. I'm on your side. Give me a chance. Vi ska hit sen igen fast gå genom blåa dörren istället. Stanley walked through the red door. Och det gjorde vi här. God, you are willing to listen to me. Do you see that I really have wanted you to be happy all this time? The problem is all these choices. The two of us always trying to get somewhere that isn't here. Nu ska vi gå här i Running just the way you're doing right now. Escape innan rummet med skärmarna. Där har vi nästa. Tack. Kul med lite inspiration att det är ni som är med och spelar och vill prova med mig. If we just stopped. And I think det är lite psykande att höra exakt samma konversation igen när man tar sig nära ett annat slut alltså. Eller vad säger ni? Men det är väl en del av upplevelsen. What do we want? What are we looking for? Here. Yes. Oh, it's beautiful, isn't it? If we just stay right here, right in this moment with this place, Stanley, I think I feel happy. I actually feel happy. Okej, så vill han stanna. Då går vi. No, wait. Where are you going? Och så tror jag vi kan hoppa 3 gånger utan att dö. Och sen ska vi ångra oss. Vad hette det andra psykande spelet? Anti-Chamber. Någon som minns typ svartvitt. Och jag har sett en streamer som jag tycker väldigt mycket om som heter Mercury Hunter spela det. Det var crazy också, men coolt spel. Hopp. No. Visst var det 3 gånger vi kunde hoppa över det, va? Please, I'm asking you not to take this away from me. I can't go back to what I was before. If you die, we'll both go back. Why are you doing this? Så, whoop. Stanley, let's go back to the other room. Can you do that for me? My God, is this really how much you dislike my game? That you'll throw yourself from this platform over and over to be rid of it? You are literally willing to kill yourself to keep me from being happy. Am I reading the situation correctly? Hopp. Or maybe you're just getting a kick out of it. Okej. I don't know anymore. Då går vi tillbaka och ångrar oss. Get along. Do you actually want to stay alive? Or are you just teasing me? Då går vi ut här igen.
I wanted us to be happy here, Stanley. I really did. I wish I still thought that was possible. Hur länge ska man kolla på detta färgspelet liksom? Kan man stanna här och bli happy? Kan man låta liksom AI-rösten vinna? Eller är den enda utvägen att gå och ta livet för att liksom ta livet av sig för att komma från detta stället? Det är frågan. Fattar inte poängen med det här spelet. Nej, det är väl det är som en walking simulator upplevelse. Som ett riktigt konstigt escape room fast man inte kan fly. Jag tycker det är kul humor i spelet och det är väl intressanta liksom, det är väl tankvärda idéer. Men det är lite obehagligt också. Vad säger du? Hur länge väntar vi här? Jag tror vi nöjer oss nu. Det får bli ett sista hopp då. Det blir lite metaspel. Ett spel i spelet i spelet. Nu reagerar han inte på att vi går tillbaka. Jag tror det är för att AI:n ska vara lycklig när man är där. Men AI:n, han vill ju bara att vi ska stå där och titta för alltid. Då får vi ta vägen ut nu då. Konstigt att han har slutat kommentera. Då tror jag att vi är klara med de här Is it over? olika valen på denna. Då är det dags för den blåa dörren nu. Ska veva igång Crash Bandicoot 4 nu. Har du spelat det? Det har jag icke gjort. Många spel som jag behöver ta igen känner jag här nu. That as soon as he found a new space he felt safe in, that he would never leave it again in his life. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Då ska vi gå vänster här. Nej, vi ska gå höger om vi ska ta den blåa dörren. Correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Blåa dörren He nu. wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Standing now in this incredible room, Stanley for the first, but eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired yet. Jag ska ta hissen, hoppa ner igen, eller hur? Fast ta den blåa dörren istället. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong. Lite Outer Wilds feeling med allt det där loopandet. Outer Wilds, coolt spel. I realize that investing in your Du kommer bara ha mindre tid för spel när unge nummer 2 kommer. Kul va? Ja, det kan jag tänka mig. Jag får bara omfamna allt kaos och ändå glädja mig att jag ändå har chans att liksom jobba med vad jag gör just nu, där jag kan spela lite. Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you. Det var en spektakulär utsikt. Det kunde man titta på 30-40 minuter. Ja, men då skulle streamen ta slut väldigt fort utan att vi fick prova så mycket. Okej, då är det blå dörr här då. Eller hur? Jag tror det var Maya-krigaren som valde. Sen är det Lady Charlie som väljer nästa. Ni kan börja fundera på... Stanley walked through the red door. I still don't think we're communicating properly. Stanley walked through the red door. All right, fine. Go ahead, Stanley. You want to know so badly what's out there? Linesen blir lite repetitiva, jag håller med. Don't let me Men jag tycker det är fortfarande en cool idé. You see? There's nothing here. I haven't even finished building this section of the map. Because you were never supposed to be here in the first place. Broken rooms, exposed developer textures. Is this what you had wanted? Was it worth ruining the entire story I had written out specifically for you? Do you not think I put a lot of time into that? Because I did. And in the end, it was all for nothing. Because this is what you wanted to see. Help me here, Stanley. Help elucidate these strange and unknowable desires of yours. What would have made this game better? What did you want to see? Vehicles? Skill trees? Work with me. You've given me absolutely nothing. Detta var det roligaste rummet hittills tycker jag. And you can give me some feedback. There we go. A third option. This already feels leaps ahead of where we were before.
Go ahead, Stanley. Take it for a spin. Oh wow. Vart ska vi gå? Vi kommer kalla dörrarna vänster, mitten och höger. Och ni får bestämma. Okej. Jag kör förkortningar V, M och H. Ni får bestämma vilket håll vi ska gå. På ett sätt känns det som han vill att man ska ta den högra dörren. Jag vet inte. Men det är bara att plocka ner omröstningen från toppen av chatten och så väljer ni. Vi har lite spridda skurar här. Höger leder, men det är blott med en röst. Nej, nu går höger väldigt mycket upp i ledningen. Så folk vill att vi ska gå den här röda. Jag har inte varit i några av de här dörrarna. Tjena Bagard, hur står det till ikväll? Man har säkert tillbaka här ändå. Kanske. Ni får rösta, ni får använda omröstningen i toppen av chatten. Om ni inte ser den så får ni uppdatera chatten. Bara bra, nice att höra. Intressant spel, det är det. Det är lite psykande, men det är spännande. Det ser ut som att det blir den högra dörren om vi inte får en massiv skjuts nu på vänster eller mitten. Så jag börjar gå igenom höger dörr. Okay, I'm going to stop you there. Now, tell me about your experience with this new version. Would you say that the game benefited from allowing you more choices? Feel free to be honest. I'm looking for some real critical feedback here. Vi ser mer val i ett spel, det är en 5. Mer val är You see, I knew I was on. Vi ger honom det. Where do these flashes of inspiration come from? How did I know the game needed a third door? Well, it's instinct mostly, a calling in your gut. I really couldn't say where the idea came from, except that I felt it in my soul. You can't teach that, Stanley. Don't even try. Here, based on the data from your previous playthrough, I've compiled a new version. And to be perfectly candid, I think I've knocked it out of the park with this one. Let's take a look. Jaffa, menar du IRL eller menar du i detta spelet? Kolla här. Leaderboard. Okej. Då går vi i mitten den här gången. Now, would you say that competitive leaderboard helped you feel motivated to keep walking through doors? Again, honest answers, please. Nej, inte alls. Hey, I nearly forgot. I've got a prototype of a new game I've been working on, and now would be a lovely opportunity to give it some playtesting. You wouldn't mind taking a look at it, would you? Perfect. Let me boot it up. In this game, the baby crawls left towards danger. You click the button to move him back to the right, and if he reaches the fire, you fail. It's a very meaningful game, all about the desperation and tedium of endlessly confronting the demands of family life. Oh wow, det här känner man igen. The world will really take notice. Vi låter honom The misslyckas. message of the game only becomes clear once you've been playing it for about 4 hours. So why don't you give it 4 hours of play to make sure it's effective? Be sure to keep notes on your experience. Jag vet inte vad Arc Raider säger. Oops. You heartless bastard. Did you do it because you hate babies or purely to spite me? Jag hoppas min fru inte tittar på streamen just nu. I'm completely out of ideas. I can't think of a single thing that might improve the experience for me. I'm not even going to try. I'm out. I'm done. It's over. Thank you for playing. Your input was extremely valuable. Oh, hey, since my game was so awful, why don't we play someone else's game, just to ease the pain? Let's see. What do we have here? Yes, this seems like It's it'll work. weird. Let's give it a shot. Jaffa, jag ser fram emot Starfield väldigt mycket med slutet av året, men jag är också taggad på Vampire som släpps nästa vecka. Det ska bli spännande att se hur de har lyckats med det. Fascinating. What do you think this game is about, Stanley? What's our backstory? What is our motivation? Well, it seems obvious to me that you are meant to play as a creepy man spying on innocent civilians below you from up high in your creep tower, perhaps for some sort of twisted erotic purpose. Yes, that must be it.
What a fascinating venture into the experience of total mental depravity. So far, I love everything about Firewatch, eller hur? and it seems there's even more. Come, let's venture outward and see what else is out there. Spelar vi nu ett spel i spelet? Who watches the firewatch? Who watches the firewatch? Nu spelar vi ett spel i ett spel. Det blir ännu mer meta, alltså... Oh no. Det blir... No, it can't be. Ju mer vi spelar, desto mer meta blir det. Riktigt random. It's an open world game. Good God, quickly block it off. Oh, thank goodness, Stanley. What a close call. You really wandered off into that thing. That big open, just wandering around. No right or wrong directions. No path to follow. You can just go in any... Oh, thank heavens we avoided it. Okej. We're out of the woods now, Stanley. Han berättarrösten gillar verkligen inte det fria valet. Another game. Preferably something with walls. Something with nice, big, insurmountable walls. Okej. Okay. I think this will be just the thing. Rocket This is League. exactly what I had in mind. Just a nice big box for you to run around in. There isn't any possibility that you could get lost here. Now this is game design. Stanley, if you manage to get lost in this game, I will be phenomenally impressed. Alltså detta blir mer och mer crazy. För varje sekund som går. Do we do here? Let's Idun känner igen det där random. cars here in the back, but obviously there's no racetrack. Okay, I'm seeing that there's a ball of some kind back here. Is this game sports ball? Stanley, I think it's sports ball. Oh, what fun. We shall run the bases and do a touchdown together. Yes, I think sure. Ska vi gå och göra mål Okay, någonstans? Stanley, here's the ball. Have fun. Vill göra mål då? I guess. Och nu har vi speed. Kolla, kolla, kolla! Are you doing it? Are you winning? Is this fun? Is it better than my miserable little story that I worked so hard on? Stanley, I have a thought. And I realize I'm... Hold on. What are you doing? Oops. Det är klart de måste få tillåtelse till det. Stanley, don't do that. I can't follow you there. I can't help you. How will you write a story without me? You can't do it. You know that. Stanley, come back. Portal. Ja. Slapp vi rösten nu? Är det bara jag som tycker det är lite skönt att vila öronen en stund? Ska vi bara njuta av tystheten en liten stund? Det är sällan man blir glad när ett narrativ i ett spel slutar. Men just nu kändes detta rätt skönt. Jaha du. Här kunde vi inte göra så mycket. Vi får väl vända. Perspektivspelet. Det var kul. I wonder what he found. If what he wanted was to be the leading man in his own story, well, perhaps he's gotten it. Down in wherever he is right now. I wonder if he's happy with his choice. And if he's learned the heavy cost that comes with it. He'll understand soon what I was trying to tell him. He needs me. Someone who will wrap everything up at the end, to make sense out of the chaos and the fear and the confusion. That's who I am. That is what I mean to this world. Oh, yes. Yes, I'll be back. There's no other way. Once this ends, after it all comes to a close, then I'll be back. The end will be here soon. Very soon. I can wait.
Vi har fortfarande Lady Charlies variant som vi ska prova. Sen efter det så får ni gärna komma med förslag. Jag kommer inte ihåg vad spelet heter, Isakammaren. Jag har kört det på min egen kanal. Jag körde hela på en stream. Det var riktigt bra, spelet. Riktigt snyggt var det. Okej, Lady Charlie. Det betyder att vi ska lyda rätt så länge. Och sen vill du att vi ska gå igenom den som heter Escape, eller hur? New content. Men det får vänta. Vi kör ditt håll först, men där har öppnats en ny dörr. Stanley came to a set of 2 open doors. He entered the door on his left. Vad tycker ni i chatten hittills som spelet? Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Detta känns inte som någonting som jag hade velat spela single player. Eller detta hade jag velat spela med en kompis bredvid mig. Eller som nu med chatten bredvid mig. Men jag tycker att det blir en väldigt mysig upplevelse eftersom att vi gör det tillsammans. Och man har något att diskutera det med. Men om man skulle sitta och spela detta helt själv, då hade man blivit knäpp i huvudet. Uppfriskande, säger snusmumriken. Eller hur? Okej, då ska vi slå in koden här. Stanley wondered aloud to nobody. He began wildly tearing through papers on the boss's desk, pulling books off the shelf, looking behind paintings, desperate for clues to his situation. But his attention was caught by a keypad behind the boss's Kommer ni ihåg koden? What could its purpose be? In fact, this keypad guarded the terrible secret. Hur det börjar på en 4, typ 4-7 någonting. And so the boss had assigned it an extra secret pin number. 2845. Det fanns en 4 med i alla fall, om de inte har bytt kod. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to Superliminal, just det. By sheer luck. Amazing. He stepped Okej, Lady Charlie. Är du redo för att se vad som händer? 2, 5, 4, 8 så var den precis. Stanley walked straight ahead through the large door Här. that read Mind Control Facility. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. Okej. Vi kör ändå, I guess. The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. Nej, nu ska vi följa Lady Charlie här. At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. Vi får väl bara köra. Ja. Vi dog inte. Vänta bara på fog door. As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise, he reflected that his life had been of no consequence whatsoever. Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is. Perhaps his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a Jag åker på någon maskin. So he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. Kan vi ducka? Farewell, Stanley. Kan vi ducka och undvika det? "Farewell, Stanley," cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him. Varför bytte den... Ha! Ha! The Stanley Parable. Just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start?
finns här. Betyder detta att vi klarade spelet? Kolla här. Här är ritningar. Det var väldigt deppigt. Det är riktigt weird alltså. Det är så märkligt. Good and bad game design. He traveled, of course, you being you, you'll probably spend the next hour trying to solve it. Here, I'm just going to make this easy on you. Detta är som typ kontoret eller företaget där spelet har gjort, men det är riktigt weird. Woo! Freedom ending. Kan man säga alla slut här? Sending. Nästa Dr. Langeskog. Jag vet inte vad vi ska göra här. Jag vill bara följa en vägg. Här är kontoren, kopior. Narrator emails. Will. Okay. Early in development, we designed an ending where Stanley would end up on a battlefield fighting aliens. The action game would become sentient and would wage war against the narrator. We realized shortly after starting to build it that it was far too jokey and off and on the nose for the tone of the game. Plus some people interpreted it as making fun of people who like shooters, which was not our intention. Synd, det tyckte jag lät väldigt kul. Eller hur? Synd att man inte fick shooter-varianten. Om det är på riktigt. Jaha. Har någon idé om vad vi ska göra? Jag känner mig lite... lite förvirrad. Där är shooterrummet. Du, Lady Charlie, det är du som ledde oss hit. Nu får du... nu får du komma med en idé här. Kolla. Exit. Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free. Så det är som en tävling mellan berättaren och Stanley konstant. Vems vilja går igenom. Can you see how much they need one another? No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen. But listen to me. You can still save those two. You can stop the program before they both fail. Push escape and press quit. There's no other way to beat this game. Ska vi göra som de säger? As long as you move forward, you'll be walking someone else's path. Stop now and it'll be your only true choice. Whatever you do, choose it. Don't let time choose for you. Ska vi göra det? Okej, ni får bestämma 1 minut. Vi chillar med den här skakiga skärmen och går hit en liten stund medan ni
bestämmer hur vi ska göra. Ska vi välja quit? Är spelet så pass crazy att det kommer påverka? Ni kan dra ner omröstningen från toppen av chatten. Då hamnar man ute i desktop. När jag tror man kommer till menyn. Quit to menu, står det. Vi ser lika. Nu har vi lite mer på nej. Jag vill egentligen ta quit. Alltså såklart kommer vi starta upp spelet igen. Men jag kommer låta er bestämma. På psyko, tack så mycket för dina bits. Vad schysst av dig. Och välkommen. Hur står det till med dig ikväll? 6 på nej, 3 på ja. Hur ser det ut med åsikterna, mina damer och herrar? Ska vi klicka på knappen? Ni vill inte att vi ska quitta. Då går vi tillbaka till spelet så kör vi. Jag hoppas ni är nöjda. Nu har vi slut på önskemål från tittarna. Så jag kommer gå in i den dörren som heter New Content. Om någon har fler idéer om hur ni vill att vi ska prova och gå och så är det bara att säga till så testar vi. Jag provar den här dörren så länge. Oh, new content? What does that mean, new content? Supernöjd. Nice. Fint att det är bra med det på psyko. Hello, and thank you for playing the Stanley Parable Ultra Deluxe. As you may know, the Stanley Parable was a video game released in 2013 on home computers. After receiving critical and commercial success, it was expanded upon in 2022 with the Stanley Parable Ultra Deluxe, a reimagining of the game for consoles and home computers. Okay. The Stanley Parable Ultra Deluxe features exciting new content that broadens and expands the world of the Stanley Parable, delighting audiences the world over. Please, step inside and see what thrilling new adventures await in the Stanley Parable Ultra Deluxe. Oh, well, this sounds delightful. I'm very excited to see the thrilling new Ultra Deluxe content. Det känns som att de driver med oss. Som att man kommer gå in och sen så kommer de bara Bazinga. Och så är man död, typ. Men vi får väl se. Okay, so far it's an elevator. Nothing special yet, but I'm sure it's just the beginning of a mesmerizing adventure. Is it broken? What's going on here? Should we be moving somewhere or oh, there we go. All right, finally, at long last, it's on to the new content. I've never been more ready. Let's do it. Jobbigt om man vaknade upp och fick uppleva allt detta. Ja, alltså jag säger det. Jag kommer ha märkliga drömmar i natt, tror jag. Detta är lite mer obehagligt. Ja. Mostly tedious. It's as if oh, okay. Let's see the content. Give me the content, Stanley. All right, let's see. It's the jump circle. Okej, vi kan hoppa i den cirkeln men ingen annanstans. Vi får väl hoppa färdigt. Vi får väl göra våra 28. Gå samma väg och testa trycka på quit. Vi kan göra det, Olle King Fire, definitivt. Då måste vi bara komma ihåg hela den där vägen, men jag ska nog klara av det. Ja, kul content. Alltså detta är som ett skämt med den nya content. Surely that's not all the new content. Kritiserar de DLCs eller vad är det? Ja, vi får väl åka vidare och se. I have to say, initial impressions of this game are not positive. It's just elevators and jumping. Is this what passes for exciting new content? If this is new content, then I could just read you the whole dictionary. There's 20 hours of new content right there. Hell, I could count to 30 trillion. You could put that on the box. The Stanley Parable Ultra Deluxe, now with over 1,000 hours of new content. And oh wait, there's more. Very good. Yes. I knew there had to be something else. Let's see it.
I'm ready. Vi ser vad här står. Thank you for enjoying the new content. That's it? Oh, you've got to be kidding me. You see, Stanley? This is what happens when greedy video game developers with no respect for their fan base rush a cheap expansion to market for no reason other than to make an easy dollar. And don't get me started on the level of craftsmanship that's gone into it. In fact, I'm looking right now at the game's achievements, and it's hard to believe one of them actually says, "Test achievement, please ignore." What quality assurance department signed off on this? I'm infuriated and I'm offended, and I intend to find these people on Twitter and hold them personally accountable. It's my fault, Stanley. I built up too much anticipation around the new content, I'm afraid. It could never have lived up to such expectations. If you're still with me. Restoration in legend. And we'll try to get back to what the Stanley Parable is really about. No frills, no gimmicks. Just you and me having a great time together like always. What do you say, friend? Tack så mycket. Nu kan jag spamma FZs ansikte fritt. Jaha. Det var den nya contenten. Detta ser annorlunda ut. Psst. Stanley, come over here. In the vent. I want to show you something. Okay. Vi testar. Okay, you remember how cheap and unsatisfying the new Ultra Deluxe content turned out to be? Well, it got me thinking about the past and how much better the Stanley Parable used to be. So I made something special and tucked it away here where the game's developers won't find it. Just our little secret. Take a look. I call it the Memory Zone. It's nice. where I've been storing all my favorite memories so I can relive the peak experiences of my life. Animatronic jump scare. Tack så jättemycket igen, Restoration. Launch of the Stanley Parable on PC. You see, Stanley, doesn't the Memory Zone remind you of how wonderful Stanley Parable was before it was sullied with a cheap re-release? Remember back in October of 2013 when the game originally launched? Back then, video games had integrity. Back then, it all meant something. Oh, the waste. De driver mycket med sig själva, men också med spelindustrin och med gamers, liksom. Förväntan inför spel och liksom nysläpp och sådär. Jag tycker det är rätt kul. And over here is where I keep reviews of the Stanley Parable. Like this stunning triumph of games journalism, 10 out of 10 from Destructoid.com. James Stephanie Sterling writes, and I quote, "Where so many games that aspire to be more than games end up less than any form of art, Stanley Parable strives and then succeeds to be every game ever created." Did you hear that, Stanley? Var det någon som spelade detta spelet när det släpptes 2013? För jag hade inte hört talas om det innan den här re-releasen. Every game ever created. It was Skyrim, it was Persona 3, it was all of them, and now it's nothing. It's no games at all. It isn't even the Stanley Parable anymore. It's just a husk now. A lifeless husk. Bara sett playthroughs, okej. Elevator content. Roll har spelat men inte direkt i release, okej. Där fick vi inte gå ner. Here's another moving passage, this time from GameSpot.com. The Stanley Parable. Ska den tvinga oss på riktigt gå att kolla på liksom games, and one that offers some of the most enjoyable, surprising and rewarding choices I've ever been confronted. Detta var lite halvseg. 9 out of 10. Don't you get it, Stanley? The game was perfect. It didn't need. Jag spelade, gjorde vad han sa, fattade inget, klarade spelet. It just needed to be left alone. To spend the rest of time collecting dust in the hallowed hall of beloved video game memories. Riktigt weird. These were simpler times, Stanley.
what I wouldn't give to go back. Har för mig att det finns en ännu äldre version innan 2013 som var en mod till Half-Life. Ha. Det hade inte förvånat mig. Det känns definitivt som ett spel som kan ha börjat som en mod. Får vi gå ner här nu? Wait, hang on. I don't recall this part of the memory zone before. What's this? What's down here? Oh no. Oh God, no. Stanley, it's a collection of reviews from Steam, the online video game distributor. I haven't looked at these in years. I can't even imagine what's been collecting down here. Surely these reviews were glowing as well, weren't they? Honestly, I could not be bothered to play this game to full completion. The narrator is obnoxious and unfunny, with his humor and dialogue proving to be more irritating than entertaining. Unfunny! I'm not trying to be funny. I'm trying to make a serious work of art. I suppose I could write up a handful of gags to insert into the Stanley Parable, but the game is already such a densely layered web of profound philosophical insights that I can't even imagine where I'd have the room to stick them. Kul med lite självkritik. Okay, let's see what this one says. While the idea for the game is good, for someone who prefers non-linear games, this preachiness gets annoying fast. Preachy? Stanley? I'm not preachy, am I? You can tell me if I'm preachy. Honestly, you can. Oh, goodness. This is actually quite shocking for me. Well, to be honest, I had always thought of the game's dialogue as being rather terse to begin with. You can't know how much fluff I cut from the game to get it to feel as light and airy as it... Vet någon om originalspelet är... alltså har samma... samma skådespelare som läser. Finns det en konstant dialog, någon som hela tiden berättar? Eller är det nytt för denna versionen? Perhaps the Stanley Parable isn't quite as sterling as I always remembered. What's this one got to say? You constantly have to stop doing anything so the narrator can catch up with his long-winded explanations of what's happening. I wish there was a skip button. A skip button? Well, yes. Yes, I think we can do that. If I'm truly too preachy, then maybe letting you skip ahead for just a moment, surely it couldn't hurt. Not if it means we can strike these negative reviews from the record. Samma som talar, okej. That's my motto today, and it's always been my motto. I'd do anything for the customer, Stanley. Yes, a skip button we shall have. Okay. Tack för bitsen på Psycho. Skip button. Go ahead. Oh, you're back, you see. You were only frozen in time for a few minutes, but it was plenty of time for me to deliver a long, rambling monologue full of Well, there's sport. You really did. Mod släppt till Half-Life 2011. Okej. Vi känner också VB44. Välkommen. Kul. Ändrar sig klockan när vi trycker på knappen. Okay, welcome back, Stanley. Now, I should say that the amount of time the button has been skipping through is becoming longer and longer. That last one was, well, I want to say maybe 30, 45 minutes. It's not unendurable. Skippar igen. Stanley, please don't push the button again. It's been 12 hours. You've just been frozen there. I don't know why the skips are getting longer, but they're really... Oh, Stanley, you're back. You're back. Oh my goodness. I have someone to talk to again. Stanley, I think it's... Kommer vi dö av ålder för att vi fortsätter skippa? Eller vad kommer hända nu? Oh, hello. It's you. You're here again. Welcome. I have had time to think about you and about us and about every... Nu är han tyst. Hur kommer vi ut? Vi får väl bara skippa igen då.
But they didn't understand the game was never meant to be funny. It was meant to have a point. It was meant to speak to the human condition. But where are the jokes? Where are the jokes? They bemoaned, they screamed, they gnashed their teeth. Undrar hur länge vi ska stå här och skippa. The end is never the end, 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 is never the end. Det verkar inte finnas så mycket mer vi kan göra än att stå och skippa, så vi gör väl det. Is never the end, is never the end, is never the end. Tack. Ja. Jaha, vad säger ni, mina vänner? Vad tror ni kommer hända om vi fortsätter skippa? Nu gick det hål i väggen till en. Är Stanley odödlig av ålder? Eller... jag vet inte. Kolla vad tjusigt. Nu, detta vill man ju verkligen spela i. Sjukt vackert. Och nu var allt dött igen. Det känns som att det måste vara år vi har skippat nu. Alltså jättemånga år. Tror ni jag gör någonting fel? Tror ni man kan göra något annat? Jag har ingen aning. Jag bara fortsätter att skippa. Oj! Ha! Vi är fria! Ja, vi går väl i en riktning och ser vad som händer. In skybox. Var detta ett slut också? Yep. Okej. Ulle vill att jag ska prova. Stanley was alone. Finally. Prova att ta mig till det där slutet när man kan trycka quit game och trycka quit game. Så det är det jag kommer göra nu. New content. Den har blivit uppgraderad en gång till. Men jag ska göra det som Ulle säger. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Om ni vill att jag ska prova något speciellt så är det bara att säga till, så kommer jag prova det. Tills någon av oss blir tokig och vi måste stänga av spel. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Det var hit. Kommer vi ihåg koden? The moment he entered his det var något med en 8. Froze in his tracks. Not a living soul. Var det 2, 8, 4, 5? Nej, var det 8, 2? This was too much for Stanley to take. Kommer vi ihåg koden, mina vänner? He fell to his knees, bursting into half moans. 2548. Ska vi bara prova köra in den? Here on the floor he lay paralyzed by fear for nearly. Tyckte jag fel. But when at last he began to move about and survey the situation, he found a keypad behind the boss's desk. What could it 2548 funkar inte. Was it a sign of hope for Stanley's future? Alas, it was not. For although this keypad guarded the terrible secret, var det någonting annat? It had been assigned a 4-digit code so devious and so random that no man could ever hope to guess it. 2845. 2845.
Unusually, yet incredibly, Nästan. by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Amazing. He stepped into the newly opened passageway. Då ska man ta hissen ner. Det är rätt långt utlägg innan man kommer till det slutet, har jag för mig. Då måste vi gå in i det där museet igen, eller hur? Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. Undrar hur många olika slut det finns. Stanley still had every opportunity to turn Vilket around. slut tycker ni är det bästa hittills? Jag tyckte det ändå var rätt så... Alltså jag tyckte det var creepy, men jag tyckte det var rätt så nice när man kom in i den där museumdelen liksom. As the machine whirred into motion, men det gör någonting med hjärnan när man upprepar. Alltså det är någonting som gör det lite psykande. Lite frustrerande. Så när man har sådana där mardrömmar som man fastnar i. När man liksom tror att det spelar ingen roll vad man gör för att man är ändå kör. Är du redo, Licking Fire? And so he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. Farewell, Stanley. Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. Oop. And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? Det gäller att hitta den där utgången. Jag tror det är här till höger och sen vänster. Så ska vi se om vi hittar... Yes, okej. Är du redo för ditt slut, Ulle? Oh, look at these two. How they wish to Vi är snart destroy där. one another. How they wish to control Är det one någon another. fler som har idéer om vad vi ska prova, eller ska vi bara kasta oss tillbaka till den där nästa Can you see how much they need one another? new game content? Sometimes these things Deluxe-versionen. But listen to me. You can still save those two. You can stop the program before they both fail. Push escape and press quit. There's no other way to beat this game. Då kör vi. As long as you move forward, you'll be walking someone else's path. Stop. Quit game. Det händer inte så mycket där. This is the story of a man named Stanley. Stanley worked for a company in a big building. Exakt samma sak som i början. Det hände ingenting och quit game. Inget speciellt. All of his co-workers Synd. were gone. What could it mean? Hade varit kul om du kunde göra någonting av det. To the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Vi kör new content då. Oh, good. You notice my sign. Yes, I have something very exciting to show you. Se vad som händer nu.
Hissen är det väl? You see, Stanley, I've been reflecting on the Stanley Parable and about how roundly disappointing this ultra deluxe version has turned out to be. The original Stanley Parable was a landmark, and any new content for it should live up to that legacy. So forget this ultra deluxe nonsense. I say we take it one step even further. Which is why I'm very proud to announce for the first time ever, the Stanley Parable 2. Yeah. Yes, you see, isn't this far superior to a measly re-release with a few minor additions? Think of all the new territory we'll cover with a fully fledged sequel. An entirely new experience, built from the ground up. Why, there are so many possibilities. It could go in so many different directions. This is what fans have truly been asking for. Now, to be clear, Intressant. I haven't quite nailed Är det down inte en what paradox Stanley och inte en Parable parabol? is going to be, but let's take a look at some of the features I've Bra been fråga. looking for it. I figure that if I can loosely organize a handful of interesting concepts, that surely the game will sort of naturally spring up around them. It'll all work itself out. Game development is much more of a Features. fuzzy magic than anything scientific or logical, really. Okay. Intressant. Tänk kring Here spelutvecklande. we are. Go on, try out some of the new features. Okay. The button that says the name of the player that is playing the game. Wow. Vilken funktion. Hear your name in the For game. the Stanley Parable 2, I asked myself, what do players really want? And of course, the first and most obvious answer is that they want to be individually recognized and validated as people. Är vi redo? So with that in mind, Jag har sett my videos om first hur detta question to the spel, game is this men vad one. är det ett spel? Jag kan inte klassificera det, det irriterar mig. Playing the Hjälp! game. Isn't that wonderful? Hulken Strong. Jag tycker att de klassificerar det rätt så bra själv. De säger att det är en walking simulator med lite puzzle. Så det är ju det är liksom en digital upplevelse snarare än ett spel, skulle jag nu våga säga. Jo, visst det är ett spel, men ja, det blir svårt att sätta en genre på det. Det blir dess egen genre. Sorry, I should have clarified. Right now, the button only says the name Jim. But of course, in the final game, this button will say your name, whatever name that is. Interaktiv upplevelse. Let's Ja, have the role kanske. play as Jim to really simulate the full experience of this feature. Just play along. I promise you'll love it. Okay, here we go. Let's take a deep breath, clear your mind, Ja. forget whoever you are, and simply become a person named Jim. I want you to imagine yourself living as Får vi Jim, inte lov att gå ut sleeping nu? and waking as Jim, falling in love herregud. and being heartbroken as Jim, seizing all of the world's possibilities Släpp as ut Jim, oss! and as Jim, watching your dreams Matrix crumble. Inception Walking Sim. Där har vi det, Conin. Are you really, truly Jim right now? Där har vi So, genren. please step forward and press the button. Okej, vi tvingade att göra det här Jim-rollspelet. Då får vi väl göra det. Yes, you see? What a thrill, what a rush. That was you. The button described you. Do it again, do it again. Jim. It hits even harder the second time. If The this weird was att det är a så. feature in the Stanley Parable 2, it would still be worth the money. Let's take a break from the Jim button. I'm too emotionally drained from all of this personal validation. Det är ju sjukt trolligt alltså detta. I suppose I could allow only people named Jim to play the Stanley Parable 2. That would actually save me the work of finishing this feature. Jump Circle Infinite Hole. New Easy Achievement. Collectibles. Okej.
Pull the lever, receive your new achievement. Now here's something special. You remember that broken test achievement that got left in the game on accident? Well, I'm developing a technology to simply give you the achievement. Yes, you see, okay, perhaps I should have clarified. This is technology that will exist. Right now, the achievement is still fully broken. I'm not a wizard, Stanley, but I guarantee it will be fixed in the sequel to at last satisfy the hordes of ravenous fans all over the world. Alltså det är kul hur de skojar om tv-spelsindustrin och vad... De undersöker väl också egentligen vad är ett spel och vad får en att vilja spela ett spel. Varför spela? Vad är det som drar en till just en sorts spel eller en genre eller varför vill jag fortsätta? Det är väl ändå en del liksom intressanta frågor. Det var lättare för ladda spel och kör spelet. What else? Eller hur? What other exhibits haven't we seen yet? Ooh. Collectibles. Now it's a real video game. In the Stanley Parable 2, you'll run around gathering up these miniature Stanley figurines. And what's truly innovative is that there will be no reward for collecting all of them. I don't want to stifle the intrinsic joy of watching a number go up. You simply collect all of them, and then you move the hell on with your unremarkable life. De driver ju verkligen med tv-spel och liksom belöningssystemet i hjärnan och vad som driver vilka spelare och varför. Jag tycker det är kul. Ultra Deluxe, don't you think? Ultra Deluxe. What does it even mean? But oh goodness, Stanley, this is fairly awkward. I hate to do this, but before you leave, you really should go to the bucket exhibit. You see, there's a surprise I was going to spring on you later, and it involves the bucket. And I really do hate to break the illusion, but it's important that you go see the bucket, okay? Var är the bucket? B2. Är det in här? Där. Reassurance bucket. Det är helt underbart vad de gjort. Det är kul att för story i spelet. Ja. That it engendered a chaotic sense of reckless despair in those who played it. Well, I am happy to say that after much consideration, I've engineered a clever solution to this fundamental problem with the game. It's the Stanley Parable Reassurance Bucket. You see, Stanley, anytime you're holding the bucket, a sense of calm and ease will fill your mind and your heart. It's true. As long as you hold on to the bucket, the many disorienting contradictions of the Stanley Parable will feel perfectly normal and perhaps even comforting. You may even come to long for the gentle embrace of jarring cognitive dissonance while the bucket is in your arms. And to be honest, it's a much more convenient solution for me than actually redesigning the game to be less uncomfortable. Can you imagine what a pain in the ass that would be? Yes, the bucket is the perfect solution. Yeah, so weird. Come on, give it a try. En seriös fråga dock. Ofta yngre spelar på grund av grafiken. Så var din största var din fantasi större drivmedel men bättre grafik och så vidare. Hur påverkar det vår fantasiförmåga? Jag tror det är olika från person till person. För det finns många spel idag. Det har ju varit väldigt modernt med low poly bland kidsen. Liksom som ett grafiskt val. Eller de som gör pixel art. Eller sådär liksom. Och det finns spel som har blivit stora bland kids och unga idag också. Så jag tror nog egentligen... Jag vet inte hur mycket det dödar fantasin eller om det matar fantasin. Det är olika från person till person. Hur man känner. Så. Jag tycker att... Ja... Alltså, bra grafik är ju en härlig krydda och kan göra att man njuter mer av ett spel. Men det är verkligen inte huvudkomponenten för mig i vart fall. Can you feel it? The glow of comfort, even in the face of crushing despair, must already be sweeping through your body. And in fact,
can I say that I do believe the bucket lends you an air of charisma as well? I think that just holding it has made you the slightest bit more attractive as a person. The benefits of the bucket seem to go on, don't they? All this and more await you in the Stanley Parable 2. Så du tror en ny spelare spelar Super Mario Bros 3 kommer ha samma upplevelse som du släpptes? Det tror jag inte. Men det har inte bara med grafik att göra, utan det har med så många olika saker att göra. Jag tror att erfarenheterna som vi bär med oss påverkar hur vi upplever allt i vårt liv, inte bara tv-spel. Och någon som är född, låt oss säga, som min dotter, 2000... någon som är liksom född 2021 gör ju andra erfarenheter under sin uppväxt än någon som är född 91 som mig. Och då liksom, det är ju andra erfarenheter jämfört med någon som är född, låt oss säga 71. Som har sett liksom videospelsbranschen utvecklas liksom från scratch nästan. Well, we'll figure that out later. Jag tror att erfarenheterna vi bär med oss kommer självklart göra att man har olika... Att det blir olika saker. Men jag tror inte att det är inte det som gör det bättre eller sämre. Var det ett konstigt svar eller förstår du vad jag menar? På Psyko, tack så mycket igen för dina bits. Du är en legend. Vad blir nästa spel och vilka dagar spelar ni på streamen? Vi streamar nästan alltid tisdagar och lördagar. Men förutom detta så gör vi extra streams när det kommer viktiga spelsläpp eller saker vi vill täcka. Vi får väl gå och prova någon Jump Infinite Hole här borta då. Så nästa stream är på torsdag. Och då kommer jag spela A Centennial Case. Som är ett japanskt thriller, mordlösarspel. Det känns väldigt japanskt i stilen. Och det släpps på torsdag, det verkar skitcoolt. Det är ett spel med mycket filmsnuttar i, där man hjälps åt att ställa frågor och så och ska lösa mord. Och det går över 3 olika tidsepoker under samma århundrade. Så det är det på torsdag. På lördag så är det en av våra andra streamare, Uberponage, som kommer streama Evil Dead som släpps. Och då kan man vara med och spela på stream. Så Evil Dead spelet släpps då nu på lördag. Och om man är intresserad av att spela tillsammans med Uberponage så är det bara att gå in här och läsa och skriva. Nu faller vi i det här oändliga hålet. Spännande. Är det så att hålet inte är oändligt och vi kommer falla ner till botten och dö? You can press the teleport button to pop back up to the top and we can continue onward. Vill vi fortsätta neråt för att se om det verkligen är infinite? Now, I don't mean to be a bummer, but I do recommend you use the teleport button to go back to the top. Jag tycker vi fortsätter falla för att se vad som händer. Vi fortsätter falla. Jag tror de har lurats. Det kanske inte är oändligt. Lördag ska jag på dubbel 30-årskalas. Kul dock. Kan inte spara in streamen. Ingen fara, roll. Det kommer mer. Så som sagt, våra vanligaste dagar är tisdag och lördag. Men ibland kommer det fler streams också. Just nu är det lite spelsläpp, så både den och nästa vecka tror jag det kommer vara fler. From one perspective, the infinite is merely philosophical in nature. It's more of a... Okay, well, good for you. You found the bottom of the hole. You found me out, Stanley. I'm a liar and a cheat, and you're so clever. Look, I think the issue here is just that you're unusually fascinated by falling. What normal person actually wants to fall infinitely? I figured the hole was as deep as anyone would actually need. Don't you put this on me. Maybe you're the problem. Look, things got a little heated there. I think we both said some things we didn't mean. Why don't we just put all this behind us and agree to just call the hole mostly infinite? If that works for you, then go ahead and press the teleport button to warp up to the top of the hole and we can move on. I'll just be up here when you're ready. Great. Now,
I'm very Ja. excited to show you even more of my ideas for the sequel. Det var lite weird. Det var lite weird. Vet ni vad, mina vänner? Jag tror att vi långsamt börjar runda av och så ska vi prata om vad som komma skall. Så, som sagt, så på torsdag kommer vi köra The Centennial Case, A Shijima Story. Ett thrillerspel i Japan med mycket filmsekvenser. Vi ska undersöka, tror jag, mord och liksom försöka lösa de här fallen då, 3 olika fall som spinner från början av 1900-talet fram tills idag. Och då vill jag såklart gärna ha er hjälp. Det blir jag som streamar. På lördag kommer vi fira att Evil Dead har släppts och det är vår egen Uberponit som kommer köra det. Man kan spela tillsammans med honom. Sen vill jag berätta att nästa vecka är jag ju väldigt exalterad, för då släpps Vampire the Masquerade Swan Song på torsdag. Är det bara jag som är ett stort fan av Vampire Masquerade, av det gamla spelet och rollspelet överlag? Jag tycker det är coola grejer. Ni skulle ha så man kan få emotors för alltid, inte 24 timmar. Jag tror inte det går att välja själv på Psycho, tyvärr. Man kan få dem om man är en subscriber, men annars så tror jag inte det går att ordna. Men bra förslag. Det hade varit kul om alla kunde använda dem. Vad tycker ni om spelet som vi har kört ikväll, mina vänner? Vampire är ett av de bästa spelen som har gjorts. Jag tycker det är ett fantastiskt spel. Alltså jag är stort fan. Jag fortsätter komma tillbaka till det gång på gång. Jag tycker verkligen att det är grymt. Om här är någon som inte hänger på FZ.se så rekommenderar jag att ni gör det. Här är vår adress. Om det är någon som vill gå och skriva av sig om kvällens crazy men coola spel så kan ni göra det här. Här är kvällens artikel. Och jag ser fram emot att läsa vad ni tycker. Intressant men weird spel. Verkligen. Jag tyckte detta var coolt. Jag är väldigt glad att jag har spelat The Stanley Parable. Jag tror att de här tankarna om vad som är ett spel och varför vi blir belönade och liksom om vi verkligen gör val själva eller om vi bara tror det. Jag tror det här kommer ligga och gnaga i huvudet på mig i natt på gott och ont. Och jag är glad att jag testade spelet. Kul att uppleva Stanley, men det räckte med streamen för mig. Men så känner jag också lite, detta är någonting som man vill göra tillsammans, eller hur? Nice, egen önska är Kina. Så fint spel och alla gillar det. Det är det här som släpptes i samband med PS5, va? Men det finns på PC också, om jag inte har fel för mig. Jag har fler som har bett mig att spela det på stream. Just nu är min budget lite låg så jag köper inte nya spel. Men det kan vara så att jag kommer köra igenom Kina på min Wakkaah-stream. Dit ni självklart är välkomna också. Där streamar jag på engelska istället. Jag ska inte sitta här och self-promoa mig. Men ni är alltid välkomna dit också och säga hej. Extra välkomna om man kommer från FZ's community. Det har varit väldigt kul att streama för ikväll och vi ses på torsdag igen. Nu tycker jag att du håller för ikväll och funderar vidare lite över The Stanley Parable. Gå och skriv av er i forumet så hörs vi snart igen. Restoration, jag har redan spelat Astro på en FZ-stream. Och jag har redan provat det på en FZ-stream, min vän. Jag får väl göra en liten mini-stream för det någon annan gång. Det var riktigt coolt. Det var riktigt coolt. Yes, jag gjorde det som utlovat i slutet av en annan stream. Sov gott och ta hand om er på Psycho. Tack så mycket för alla bits. Du är grym. Tack för allt stöd. Det är så fantastiskt kul att vara del av detta communityt och vi ses snart igen. Hej då, mina vänner.